Lekhagen vill vi ju att fler ska våga prova nya aktiviteter. Och nu är vi på Kanot-SM i Jönköping och med mig har jag Kristoffer Karlsson som är förbundskapten för svenska drakbåtslandslaget. Vad är drakbåt för någonting? Drakbåt är en av de 14 grenar som finns inom Svenska Kanotförbundet. Och den största av de grenarna där man kör i lag. Så drakbåt, det finns både 10-manna och 20-manna, så man är väldigt många som paddlar tillsammans i samma båt. Mm. Om man vill prova drakbåt, vad ska man tycka om att göra då? Du ska tycka om den sociala biten när det gäller lagidrott. Du ska tycka om att ta ut dig när du tränar. Och tycka om att vara utomhus. Mm, det låter ju som någonting för ganska många. Om man aldrig har paddlat förut, kan man börja med drakbåt ändå? Ja, det är det som är kul, att man kan köra tillsammans, unga och gamla, nya och rutinerade. Det blir ofta lättare att lära sig om man har provat att paddla lite kajak till exempel innan. Men det finns absolut inget som hindrar att man kan börja med drakbåt direkt. Toppen, och om man då vill börja med drakbåt, hur går man tillväga? Ja, det finns ju inte överallt i Sverige, men det finns i Stockholm, i Malmö, i Fagervik, i Tibro. Och är på väg till en del andra ställen också nu. Så att om man bor i någon av de här städerna så är det egentligen bara att söka upp via nätet och ta kontakt med den närmsta klubben. Och bor man inte i någon av de här städerna så får man ändå jättegärna komma när vi har breddläger runt om. Då är alla välkomna. Och kan man kontakta dig då? Det går bra. Och kontaktuppgifterna kommer här. Toppen. Tack så hemskt mycket för din tid. Tack.